När saker inte går som de ska och man ändå lyckas ta sig igenom det på ett smidigt sätt och få det att fungera, det är väl, tycker jag, det roligaste. Att man får vara nära där det händer. Att man får vara med och planera och bereda det som ska byggas. Men det roligaste med mitt jobb, det är ju att det är så varierande. Jag försökte lista vid ett tillfälle alla arbetsuppgifter man tar sig an som arbetsledare och som tjänsteman i produktion. Det var väldigt, det tog aldrig slut. Jag var maskinförare från början, jobbade som det i ganska många år och kände att jag ville utvecklas och ja, hittade en utbildning som jag tyckte lät väldigt intressant som produktionsledare och hoppade på den. Och på den vägen är det. Och det ser man ganska snabbt vilka som är intresserade och vill lära sig. Det är ju de flesta. Är ju det. Ja, att få det här priset känns ju, det känns ju hedrande faktiskt. Det gör det. Nej, men det, om man bara intresse för det så då går det. Nu har vi haft en här som har varit, det är jäkligt roligt då, och han det är nästan som man får lugna ner. Det känns ju som att man har fått en bra grund från skolan, men sen det mesta man har lärt sig på praktik och när man har varit ute i arbete och fått vara med. Ja, men jag tyckte det är roligast att jobba med trä. Jag gillar, jag menar så, att bygga med trä tycker jag är det absolut roligaste, när man får göra ett fasadbyte eller bygga en altan eller trägolv och sådana grejer. Under min studietid så har jag även varit verksam och gjort sommarpraktiker. Och när man är ute i produktion så ser man ofta att det finns saker som skulle kunna funka bättre. Och just när det är en väldigt pressad bransch till priser och man har små marginaler, så gäller det att göra det bästa man kan av det. Och det känns såklart jätteroligt och hedrande att höra motiveringen känns ju jätteroligt. Mitt bästa ekonomiska råd till företag i byggbranschen är absolut att hålla koll på sina kostnader.